Vi pratar det här med bibliotek och framtid och länka data. Vad vi ser nu, det är alltså en karta med massa punkter. Och i den kartan finns det då länkar till dokument. Och den kartan jag har gjort, där har jag hämtat data från Libris. Jag har gjort om det datat till länka data. Jag har hämtat data ifrån RAE, var själva filen ligger, och så fanns det vissa kopplingar hos dem på att den här boken handlar om någonting. Vi kan titta vidare på hur det fungerar, för jag saknar den här visionen, ja, om var länkad data ska bli. Går vi ner på själva kyrkan, då är det alltså ett objekt, Q178530. Det har en bild, det är en typ kyrka. Nu är vi inne i Wikidata. Och den finns placerad på, vi har koordinater, vi har vilka arkitekter det är. Arkitekterna i sin tur är objekt. Så går vi in på Fredrik Blom här. Och tittar på honom, så finns det massa att han dog i kolera. Och det finns i Svensk biografisk lexikon en koppling. Så nu har vi alltså gått vi är i Svensk biografisk lexikon, vi hoppar tillbaka till Wikidata, vi vet att han har ritat kyrka och så vidare. Allting blir länkat ihop. Går vi upp och tittar på Fredrik här, så tar vi upp honom i en graf, så ser vi relationerna och vi kanske kan förstora den. Och det här är alltså då frågespråket Sparkel, som säger: visa mig saker som han beskriver. Vi gör en till liten snabbis. Då vet vi att han är arkitekt, och arkitekt pekar då inte på en textarkitekt utan på ett objekt. Och vi ser att han har dödsorsak kora. Han har nationalitet, gravort är Galärvarvet, betydande verk, Lilla Sjötullarna. Allt det här är objekt. Och det är det som är skillnaden, va? Så går vi och tittar på det här. Det är alltså boken då som beskriver objektet Skeppsholmskyrkan. Författaren är Nils G. Wohlin, som ett objekt. Och så har vi då vad det motsvarar hos RAE och Libris. Så Libris ser ut så där idag. Och sen då håller man på och försöker röra sig mot länkadata. Men jag tycker det haltar väldigt mycket. Det blir liksom inte länkat på samma sätt. Så tittar vi på den här, då är det alltså en bok. Men allting är text. Text, text. Text, text. Här har vi samma sak som, men det pekar tillbaka till dem själva, va? Klassificeringen är också väldigt vagt. Vad det är. Skeppsholmskyrkan, det är väl en textklassificering, antar jag. Och så vidare. Titel, primärutgivning. Det står inte ens författaren här. Går vi till RAE, så har de här lite information om personen då. Nils G. Wohlin. Men det är också text. Datatiden här. Det är väl ett format som man kan översätta i alla fall till tid. Men det andra är ju liksom text, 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 text. Sen finns det ett lager till då där man har lagt in. Men det lägger man in utan att ha de här egenskaperna. Att det här är arkitekt och det här är den och så vidare. Så det blir också väldigt, väldigt grått.
Så hoppar vi tillbaka till vår kära bok. Vad hade vi den här nu då? Där har vi kyrkor. Den. Nu ska vi se. Där hade vi den. Så då kan vi alltså vandra till andra objekt. Så vi kan ju vandra till Galärkyrkovarv. Och då ser vi att 162 personer finns som delar det med honom. Vi kanske kan se vilka är det som... Det här är hans betydande verk. Men pekar vi på honom och har ändrat till inkommande... Alltså var det inte så stor skillnad. Men tittar vi på Galärvarvkyrkogården och tittar på inkommande. Då. Där var inkommande. Det kanske var det som var felet i min. Här har vi 12 till. Som pekar på honom. Då är det 12 verk till som pekar på honom. Båtsman, kasärer, Karl Johans kyrka, Skeppsholm. Nu kör de på engelska här. Karlskrona och så vidare va. Tittar vi på Galärvarvet, då har vi de här 162 personerna. Och det är här det börjar bli spännande, va? Att man kan börja hitta saker och vandra vidare. För nu sitter ju alla de här ihop i ett nät. Vi har Elisabeth Söderström då, som är begravad där. Och Sven Fredrik Hedin, det är inte det. Nu ska vi ha någon mer kändis. Ja, den där är kanske en liten kändis. Dotters, nej det var inte så känd. Ja, nej, men det är det här som börjar bli spännande, va? Att man går ifrån den här platta katalogen. Här har man ju bara gjort en formatkonvertering till att man... Här har man lite mer information, men sen att man börjar då titta på såna här möjligheter. Eller jag tror att det här borta så har vi... En annan person då, som jag gjorde liknande på. Jag ska se om jag kan ha här. Ja, här har vi själva kartan då. Så här kan man börja se var de ligger och hitta andra saker som finns i närheten. Va? Wikidata ligger under Wikipedia. Här kan vi se då att det finns 8 olika språkversioner då. Sen så har ju Wikidata så att man kan hitta vad finns nära den här kyrkan. Skeppsholmskvarn och så vidare. Att man knyter ihop saker och ting. Olika språk som visar samma artikel. Olika saker som ligger nära varann. Och kommer bort ifrån den här platta. Ganska intetsägande. Det här liksom ger ju inte personen någonting som ska börja hitta information. Så det man måste börja lägga till, tror jag, det är ju att man har källor. Och i det här fallet så har vi då Svensk biografisk lexikon som den som är mest trovärdig här. Hans krona, han dör i Stockholms stad. Det är... Kan man ju fråga sig var det ligger. Det är samma källa där. Han finns även på Nationalmuseet då. På 2 teckningar. Det är enormt mycket jobb att göra de här hopkopplingarna. Så därför är jag lite orolig att inte visionen finns. Att börja se saker och ting så här. Eller hade vi samma här borta? Va? Nej, det hade vi inte. Järfälla kyrka. Riddarholmskyrkan. Det är väl samma där att... jag tror att 2 olika skrifter om den. Om vi går och tittar på Riddarholmskyrkan, det här är alltså själva kyrkan då.
Så då har vi en plats för kyrkan. Vi har vem som beskriver honom. Det finns ju två böcker från RAE. Vilket material. Och så vidare och så vidare. Arkitekt Per Axel Nyström. Han är begraven på Norra begravningsplatsen. Och så vidare.